Jag heter Maria Stridfeldt. På uppdrag av Kungsörs kommun är jag projektledare för byggnationen av Kungsörs nya skola. Och nu är det full fart på bygget. Fredrik, jag är platschef på bygget. Just nu pålar vi och aktar för markarbete. If you had one shot, one opportunity, seize everything you ever wanted. Ida och jag är arbetsledare på bygget. När vi är klara med den nya skolan ska vi riva den gamla. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out. Time's up, over, plow. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes rabbit. He choked. He's so mad, but he won't give up. Det är väldigt roligt att vara delaktig i detta projekt. Och jag ser verkligen fram emot det.